Kapitel 14. Exet gled ut och in i medvetslösheten. Hans hjärna hade accepterat att han inte kom loss. Huden hade slutat registrera alla miljontals myror och andra insekter som attackerade hans kropp. Att ligga naken i en myrstack, inkletad i hånen kan ge en känsla av maktlöshet. Och det var det Wanda ville ha fram. Han vaknade till helt plötsligt. Han hade accepterat att han ingenting såg. Han förstod inte varför, han kunde inte klia sig i ögonen. Men han, visste, han trodde att ögonlocken hade liksom torkat ihop. Han kunde inte ropa, prata eller skrika eftersom tungan hade svullnat upp. Vilket den gör om man inte dricker den. Vanda lufsade vidare genom skogen med raska steg. Hon kollade först att inte Ulla smög efter. Och så kom hon fram och satte sig på en sten. Hej exet, sa hon. Och exet kände hur ilskan vällde upp i honom. Han kände hatet gro. Kunde ingen liksom sätta stopp för den där kärringen någon gång? Ilskan fick hans hjärta att gå snabbare. Adrenalinkicken gjorde att han liksom kunde vända sig mot henne. Och förvånat tittade jag Vanda in i hans tomma ögonhålor. Såg att hans bröstkorg höjdes upp och ner. Och... Hon mycket nöjd med sitt verk satte sig och skruvade av locket på sin termos och så hällde upp en kopp te. Hon tog även en smörgås och njöt. Förstår du vad du har gjort? sa hon. Förstår du hur det har känts för mig? Att vara skräckslagen, att inte komma loss. Förstår du det? Men kunde ju inte svara. Han ville inte lyssna heller. Han var bara arg. Hur hade hon mag och att göra så här? Han försökte röra sig fram och tillbaka. Och För varje gång han rörde sig så sjönk han längre och längre ner i myrstacken. Vanda hade haft med sig honungen så att hon gick fram till honom och hällde på mera honung. Hans kropp var svårt sargad. Stora, köttiga sår. Fullt med flugor och myror som liksom bubblade i hans variga sår fluglar över liksom kokade i honom. Det var lite tråkigt på ögonen, för de var faktiskt bruna och fina, men... Nä, pansinga nu. Tänk om du visste hur du har plågat mig. Kan du förstå hur glad och lycklig jag är nu? Ja, Och du skulle vara min storebror. Vanda var lite förvirrad. Storebror? vad om man säger, honom har ju redan mördat! Det här är ju exet! Blandade hon ihop dessa två män, som hade liksom gjort väldigt väldigt illa? Så hon satt där på sin sten och kliade sig i huvudet och undrade liksom vad som fick henne och kalla kallade exet för storebror. Då dyker upp en hund, en jakthund, med GPS runt halsen och allting. Tänkte Vanda, hon lockade till sig hunden, strökte den över pälsen och tittade efter om det fanns något telefonnummer eller någonting. Och det gjorde det. Det var polisen. Det var hans hund. Ja, Han tyckte det var bra att träna jakt på hunden liksom nu så här på förvåren innan sommaren satte igång. Det fanns så mycket djurungar som, som hunden lätt fick tag i. Liksom det ökade på hundens jaktkänsla. Då fick Vanda ena det. Hämnden är söt som honung och hämndens sötma bubblade euforiskt i henne. Nu, nu, nu skulle hon sätta en andra plan i verket.